där nere med Weirkart i ryggen. Kevin Jones till Budish. Kapla! Släpper den till Anderberg. Han kommer till slut till avslut, men fick inte riktigt till mottagning i första läget. Det blir lite irriterat också. Weirkart och Connor Jones. Att man får ju en utvisning. Det är Connor Jones. Ja, det var han som var inblandad i situationen där nere, så vi får kolla till om det blir någonting av det. Men alltså fortfarande Timrå som leder med 2-1 och ingen utvisning på Västervik så här långt. Här ser du situationen, Mike. Jones får in benen och det är klart att klubban går ju upp mot skrevet där, och det är klart att det är ju en utvisning på Weirkart där. Och han får ju matchstraff, ser det ut som. Kan väl mycket väl bli en avstängning också. Det hade inte varit otroligt faktiskt. Ja, det bedöms som en slashing och vi har sett sådana där situationer tidigare. Och Connor Jones protesterar förstås, men klubban är mellan benen där den inte ska vara. Han verkar inte riktigt förstå först att han har fått matchstraff. Nej, han är på väg ut och sätter utvisningsbåset och fattar liksom ingenting av det där. Men jag har sett sådana situationer tidigare i SHL om inte annat. Och de ger 5 minuter. Ja, de ger 5 minuter. Och,